Nu låter precis som ormar. Och så tittar du i spegeln hur du gör. Men du provar att sätta tungan bakom tänderna. Titta där, var tryck där. Ser du vad tungan är där? Bakom tänderna. Ja, det är bättre. Ska vi göra ett memory-spel med S? A. Nu gör vi dem sen, Julen. Då gör vi ett memory-spel nu med S först. Jag hittar du den? Jag går in där. Tycker där. Så kan jag ha den där. Så har många där. Ja, det är jättemånga. Kolla. Oj. Jag har inte så många. Nej. Den här är mycket kortare. Ja, då tar vi den. Då kan vi börja. Sol. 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 Fick du på dem detsamma? Ja. Ja. Lyssna. Skelett. Glätt. Glätt. Jag glömde det. Och vad var det för någonting? Sten. Sten. Och så prova igen med tungan bakom sten. Sten. En gång till. Sten. Sten. Bra. Vad är det då? Träd. Träd. Nu vet jag. Vad var det då? Skelett. Ett skelett, ja. Glöm inte säga då. Ett svan. Ett svan. Oj, snabb. Och så har du här då? Såg. Såg. Oj, bra gjort.